Ja, vi ska då visa ett sånt lite gaffatricks med när vi ska dämpa overtonen på en trumma. Skaptrummet ofta problem med. Då tar vi en gaffa. Och så rullar vi från hörnet och visst vi får till det här då. Det är start trubbeln med starten alltid. Men sånt. Nej. Sånn. Da har vi en fin liten pølse. Og den plasserer vi da på... Kan du spille på den først? Voilà! Voilà. Voilà. Og det som gjør det her luftet I den pølsen. Mm.